Men det som händer när man förstår att Gud är ens pappa, att Gud är ens far, det gör någonting med hela ens identitet, framförallt av att veta vem är jag, vems efternamn bär jag på något sätt, av att veta om att jag är inte bara en i mängden, utan jag är Guds barn, jag är Guds utvalda. Det står om att vi är kungar och präster, att på något sätt, på det sättet ser Gud på dig och mig. Och det var det som hände i det mötet med Gud, att jag förstod att jag var hans favorit. I våra principer, i världsliga principer, så går det inte ihop att alla människor är Guds favoriter. Men i den himmelska verkligheten så går det ihop. Att fick erfara det här, vad det var att vara hans enda dotter, den dottern som han hade sitt behag i. Och att veta om att Guds ögon, min faders ögon, är alltid på mig, förändrade allting, av att veta om att okej, himmelens och jordens skapare är min pappa. Och han tittar på mig hela tiden, och han älskar att låta sitt rike få bli synligt genom mitt liv. Wow. Han älskar att ge mig utav sina resurser, för att han är min far. Och det har varit en sån, efter det mötet med Gud, som, och verkligen där jag på djupet fick förstå vad det var att vara hans dotter, så var det så ljuvligt att få se föräldrar som gick runt med sina barn, föräldrar som gick runt med sina tvååringar och bar dem, och hur de gav dem glass när de bar dem glass, för att jag förstod att sån där är min Gud. Och det var fantastiskt att förstå, att få på något sätt slappna av i relationen, att förstå att det finns en vila i relationen med Gud, av att oavsett vad jag gör, oavsett hur det går för mig i det här livet, så finns det en vila i att veta om att jag är älskad. Oavsett så är jag älskad, och det där dotterskapet, det där barnarskapet kan ingen ta ifrån mig. För det är skrivet, liksom, det är inristat i vem jag är. Och det skapar tro, det skapar trygghet, det skapar en glädje, och det skapar framförallt en kärlek till andra människor, av att på nytt se människor utifrån barn till Gud. Plötsligt är de inte de där och de där, utan de är Guds älskade barn. Och då gör det någonting. Jag gillar det du säger med att du är Guds, att du upplevde dig som Guds favorit, eller Guds enda dotter. Det står ju faktiskt i Efesierbrevet kapitel 1 att you are have been accepted in the beloved, står det. Accepterad är den älskade. Men ordet accepted är ganska en på ett sätt en dålig översättning, för det ordet betyder highly favored. Högt favoriserad i den älskade. Den är fantastisk. Och den borde varje människa bara suga åt sig, oavsett om någon är inte har tagit emot Jesus som tittar på oss just nu. Så bara, kan du är Guds favorit, han vill att du kommer hem nu, men är du i huset så ska du också veta att du är Guds favorit. Det är inte bara Cornelia som är Guds favorit, eller jag, utan varje människa är Guds favorit, och ingen kan ta din plats. Det tycker jag är fantastiskt. Ibland brukar jag skoja så här när jag undervisar, att jag brukar säga så här: har du någon gång stött på dig själv på gatan någon gång? Svaret är nej. Det har du inte. Därför det finns ingen som du är helt unik. Det finns ingen som kan ta din plats. Gud har bara skrivit ner dina planer. Han har predestinerat alla dina dagar i ödets bok, Psaltaren 139. Alltså det finns ingen som kan ta din livsbana. Det finns ingen som kan ta din plats. Du är helt unik. Det finns ingen kan ersätta dig. Jag tror att det är grundläggande för att förstå Guds kärlek. Så. För jag tror att det är där mycket rädslan kommer in som vi bär på, det. Att vi tror att vi är ersättningsbara. Att det räcker att någon gör någonting lite bättre. Och då vill inte folk ha med oss. Eller att vi är inte tillräckligt roliga att vara med. Inte tillräckligt älskvärda för... Och så vidare och så vidare. Och så kommer det in massa rädsla. Och det är det där som barnarskapet sätter dig fri ifrån. Den typen av fruktan, den typen av rädsla. För att det är ingen som kan ersätta dig. Ja, just det. För att du är hans enda. Just det. Och det står ju till och med, i skapelsen här. Att någonstans att det, livet med Gud är ju så enkelt. Det är ju det här. Vi är hans barn. Och det finns en underbar frihet som han har för Guds barn. Det står ju till och med att i Romarbrevet 8 att Gud längtar, alltså skapelsen
längtar efter Guds barns eller Guds söners att de ska uppenbara sig. Alltså de längtar efter våran förlossning, att vi ska kliva upp och demonstrera Gud. Hela skapelsen längtar efter det. Och skapelsen längtar att nå fram till Guds barns härliga frihet, står det. Och det är vi som är Guds barn. Och vi har fått en underbar frihet. Jag gillar det här, du sa att du tittade på, efter den upplevelsen, att du tittar på barn och föräldrar och sådär. Du vet ju säkert själv när vi var barn. När vi fick vår första cykel och vi stack ner och cyklade. Inte att vi gjorde det tillsammans, utan oberoende av varandra. Men alltså, hur man stack ner och cyklade och hur man upptäckte en hel värld. Och man fanns inte en tanke på hur ska mamma och pappa få ihop pengar till hyran eller fylla kylskåpet. Det fanns ett bekymmerlöst liv. Och jag tror att Gud kallar oss tillbaka till det. Ibland har vi blivit kristna och så tänker vi att vi måste göra massa saker. Och vi måste det får vi inte röra vid, det får vi inte ta vid. Och så har vi tappat glädjen och friheten att bara få vara Guds barn. Ja. Men det här har du upplevt. Det har jag fått erfara. Och det förvandlade mitt liv. För du var ju kristen innan du gjorde upplevelsen av att du var Guds favoritdotter och att Gud är nu inte bara din frälsare utan han också din fader. Sådär va? Vad skulle du säga är den största paradigmskiftet? Sådär? Jag vet att vi har varit inne på det innan, men för någonstans, du betjänade ju människor innan och du stod ju i relation med Gud innan. Vad är det som händer här? Kanske svårt att säga. Det händer på något sätt två saker skulle jag säga. Det ena är att veta om att jag inte är någon utan honom. Att kunna helt släppa all typ av egen prestation, all typ av att själv behöva åstadkomma någonting för att bli någon. Att jag kan helt tryggt, när någonting händer så kan jag bara vara ett barn av att veta, okej, jag får vila tryggt i min faders armar. Jag får, trots att det stormar här, så vet jag att jag kan krypa ihop hos min far. Så dels gör det någonting med mig av att tillåta mig själv att vara liten. Att jag inte behöver på något sätt hålla upp mig själv som större än vad jag är, utan veta om att jag är liten. Men det sker också någonting på andra hållet där jag vet att jag är stor för att jag bär hans DNA. Och då vet man att man är kung. Då vet man att man är dotter till den högsta. Att det sker dels någonting med ens litenhet, men också att veta om att i hans rike så är jag stor för att jag tillhör honom. Och jag har hans resurser och jag har hans möjligheter och han vill tala genom mig, så det gör någonting med att jag dels kan krypa ihop men också sträcka på mig på ett sätt som jag aldrig har kunnat göra förr. Där jag vet att när jag går in i ett rum, då går Gud in i ett rum för att hans ande bor i mig. Och det gör han i varje person som har tagit emot Jesus. Så får den helige ande en plats att bo. Men det där att bli medveten om att där jag går fram, där går Gud själv fram. Och det kan låta kaxigt, men det är någonting där som Gud, jag tror, vill resa upp i alla sina barn, att veta om vilken typ av auktoritet vi faktiskt kommer med när vi kommer in med Gud själv. Just det. Och där är den här bilden från Lukas 15 väldigt talande, tycker jag, det här att många kanske har fått sandaler på fötterna. De har levt ett liv i bus och sus och de blir kristna. De kommer tillbaka, de får förlåtelse, de får de smutsiga kläderna, den tas bort och de får rättfärdighetens kläder. De får sandaler på fötterna, vilket att förtroende från Gud, att allt är normalt, de är inte slavar längre. Men så får de ringen. Men så kanske man inte har tagit på sig ringen som symboliserar att man vet vem man är. Att nu helt plötsligt så är jag har tillgång till alla rum i The Mansion. Jag, allt hans är mitt. Och jag är hans och han är min. Och nu får jag faktiskt gå i Guds namn och göra hans gärningar. Och det här tror jag är lite av en symbol på barnaskapet. Att många förstår rättfärdigheten och lever i syndernas förlåtelse. Många kanske till och med lever där att man syndar och så ber man om förlåtelse och så syndar man och så ber man om förlåtelse och så syndar man och så går man ifrån skuld till hjälp i rätt tid och nåd och förlåtelse och så
så lever man lite på det och sen går man tillbaka till att behöva få en ny klädnad hela tiden. Eller känslan, sanningen är ju inte där, men känslan är att man går fram och tillbaka sådär. Till att man faktiskt ställer sig upp och förstår att jag är en Guds son, jag är älskad. Jag är inte perfekt, jag trillar ibland, men han reser mig upp. Jag trillar och jag reser mig upp. Jag behöver liksom inte byta kläderna, för jag har blivit rättfärdiggjord en gång för alla. Så. När det kommer till barnaskapet så finns det ju väldigt mycket som Bibeln säger om barnaskapet. Och jag vet att, jag tror du håller med mig här, att någonstans så föds vi in i ett nytt liv. Och vi är som spädbarn. Och Paulus säger det till exempel att ni är inte redo för riktig mat fast föda, utan ni måste ha spädbarnsmjölk. Sådär. Så att han laborerar lite kring Paulus, att det finns spädbarn och så finns det sådana som har nått en viss andlig mognad. Och det här tycker jag kommer väldigt bra fram i Matteus kapitel 5. Och jag tänkte du ska få säga vad du tänker kring detta också. Matteus kapitel 5 och vers 43. Och då står det så här. Jesus pratar i bergspredikan. Han säger: ni har hört att det är sagt, du ska älska din nästa och hata din fiende. Men jag säger er, älska era fiender, be för dem som förföljer er. Då är ni er himmelske faders barn. I en annan översättning står det, då är ni er himmelske faders söner. För han låter sin sol gå upp över det onda och goda och låter det regna över rättfärdiga och orättfärdiga. För om ni älskar dem som älskar er, vilken lön får ni då? Gör inte tullindrivarna det också? Och om ni hälsar på era bröder, och vad gör ni för märkvärdigt med det? Gör inte hedningarna det också? Var alltså fullkomliga som er himmelske fader är fullkomlig. Innan du ska få spinna på detta med att representera fadern på jorden, faderns natur, så finns något väldigt intressant här i vers 48. Var alltså fullkomliga, jag vet inte om du har tänkt på det. Så som fadern är fullkomlig. Ordet är var av full mognad. Fyllda av kärlek. Var mogna i kärlek så som fadern är mogen i kärlek. För då representerar ni honom på jorden. Det handlar inte om att vara fullkomlig. Då tänker vi, jag får inte göra det. Jag måste hålla det. Jag måste liksom hålla en rak rygg hela tiden. Jag måste liksom hålla upp mig själv etc. Utan det står inte att vara fullkomlig, utan det står att vara mogen. Att låta kärleken ha sin mognadsprocess i mitt liv. Så som han är kärlek, så ska jag vara kärlek här på jorden. Hur kan jag älska mina fiender? Cornelia. Hur du kan älska dina fiender? Tänker att det är från den platsen där vi har fått ta emot faderns kärlek. Och där vi låter den förbli i oss. I Johannes 15 så står det att förbli i mig och så ska jag förbli i er. Att förbli i mig så ska ni bära rik frukt. Och ni ska kunna älska människor, att det är liksom ett sätt som frukten blir ett bevis på något sätt av att du har förblivit i hans kärlek, så ska kärleken till människor vara en frukt av det. Och jag tänker att det är att låta den där kärleken där Gud älskar dig få konstant prägla dig, där du får konstant ta emot den, men där du också låter den kärleken faktiskt uppfostra dig, där du låter hans ord få göra saker med dig. För så här är det, att Gud älskar när vi får komma till den platsen där vi får bli fria, där vi får bli hela, där vi får bli de som vi är tänkta till att vara. Och för att komma till den platsen så behöver den helige ande göra sitt verk i oss. Det står i Bibeln att vi är heliggjorda genom blodet, men ändå så tar Gud oss ut i en resa av en helgelseprocess där han formar, där han låter mer och mer honom själv ta plats i våra liv. Där vi böjer oss under hans ord, där vi lyder, där vi följer. Jag tror att det är precis det som behöver ske. Att vi låter den där kärleken, när han bara säger att jag älskar dig. Och säger att okej, Gud, jag vet att du är god, jag vet att du älskar mig. Gör med mitt hjärta det som du vill göra.
Forma det på det sättet som du vill. För då kommer det först då det kommer börja bära frukt. Jesus säger att, liksom, att om ordet får ansa dig så kommer du bära frukt. Att om du förblir mitt ord och gör det som jag befaller dig så kommer du att bära rik frukt. Och det där kommer bli någonting som går ut ifrån ditt liv. Men att det kommer från platsen där du inte bara vet, säger att han älskar mig och sen så gör jag vad jag vill. Nej. Utan oj, han älskar mig och han är så god så jag vet att han vill det bästa för mitt liv. Så när han talar så låter jag honom forma mig. Jag lyder det som han säger. För mig av att vara dotter så har det också varit en process av uppfostran. Och ibland så känns det rätt rejält när den helige ande kommer och pekar på saker i ens liv som man behöver lämna, som man behöver få format. Men efter varje sån process där jag har fått bli formad så ser jag hur jag bär mer frukt. Att det är som att den helige andes verk genom mitt liv blir tydligare. Frukten blir mer synlig än vad den var innan och så vidare. För att han fick göra sitt verk. Så att lära sig att älska sina fiender behöver börja med att jag är så älskad av min far, men att låta den kärleken också få göra sitt verk. Så att det inte bara blir någonting jag säger att jag gör, utan att han får forma mitt hjärta på det sättet. Så att jag faktiskt gör det på riktigt. Och jag faktiskt känner det här inne, att jag gör det på riktigt. Och jag tänker att det också går ihop med bibelordet om att han säger att be om vad ni vill. Och ni ska få det. Och det kan man ta ur sitt sammanhang och tänka att jag kan väl be om precis vad jag vill. Och så har Gud lovat att jag ska bara få ta emot det. Men det han säger, om ni ber efter min vilja så ska ni få göra det. Just det. Och jag tror att det är den processen som Gud har med oss hela tiden. I, där vi blir mer och mer uppenbarade som söner och döttrar. Där vi förstår att okej, ju mer mitt hjärta får bli format av hans ord. Av vem han säger att han är. Där jag lyder det som han säger. Mer och mer kommer jag kunna be om vad jag vill. Och jag ska få det. För att mitt hjärta kommer vara kalibrerat med just hans. Just det. Så det är någon typ av konstant förblivande i att låta sitt hjärta bli kalibrerat. Just det. Och bli format. Och ibland så är det som att sitta i eld. Och det gör ont. Okay. Men det är värt det. Det är värt det för att det kommer alltid frukt ifrån den platsen. Det är intressant. Du har ju varit mycket i Johannes 15 här. Det är ett favoritställe för mig. Så. För det är verkligen kärlekens frukt som kommer. Och fadern, han letar bara efter frukt. Han är inte intresserad av hur stort lövverket är. Han är inte intresserad av hur rak grenen är eller hur stor grenen är. Han är bara intresserad av frukten. Så han letar efter sin natur i sina barn. Och då, det är det han blir imponerad av. Vi vet ju, han är inte imponerad av kraftgärningar och profetia. Eller om du har hur mycket tro som helst så kan förflytta berg. Utan han är imponerad om du har kärlek. Hans kärlek i dig. Så. Men du, det finns någonting här som jag tror är viktigt som du lyfter upp också. Att den här kärleken som du pratar om. Det är ju inte en laglös kärlek. Nej. Det är inte en kärlek som legaliserar. Oh, Gud älskar mig så jag kan göra, jag gör precis vad jag vill. För han kommer, jag kan smutsa ner mig hur mycket som helst. Utan den här kärleken gör mig lydig. Och det finns i Johannes 15 också det här. Att om ni älskar mig så gör ni, så håller ni mina bud. Ja. Alltså att när ta dig som ett exempel här då. Om du liksom ropar efter glass mitt i natten så kanske Alexander springer ut om hans hjärta är fullt med kärlek och köper en glass till dig. Det var en dålig bild, men alltså, förlåt Alexander. Men någonstans när Gud ber oss om att göra någonting och vi älskar honom så gör vi det inte bara som att det är en börda som läggs på oss eller att vi måste tvinga det utan vi gör det för att han älskar oss, hans kärlek är i oss. Ja. Och för mig var min också erfarenhet, eller ju mer och mer jag har fått erfara Guds kärlek som verkligen har fått bli på djupet, så finns det inte heller någonting man hellre vill göra än att ge honom sitt liv tillbaka. Ja. När man förstår att han betalade med hela sitt liv på korset och verkligen dog för min skull. När det blir uppenbarat för en så inser man hur lite priset är att ge sitt liv tillbaka. Och då är det inte svårt att följa hans röst till och med när det gör ont. Nej. För att kärleken som han har visat, kärleken som han har utgjutit, går över allt det där. Just det. Så det blir inte en svår deal, för hans deal
helt otrolig. Verkligen. Det finns något annat där som är viktigt som jag bara vill lyfta som du sa också. Och det är det här att det är inte bara att säga, att gå runt och säga att Gud älskar dig. Utan det måste ju komma utifrån ett kalibrerat hjärta. Ett hjärta som har Guds kärlek i sig. Och det är där, det är det människor längtar efter, det genuina. Det är liksom att det är på riktigt. Det är inte bara ord du säger. För församlingen i alla tider, med Gud eller utan Gud, eller fyllda av kärlek eller inte fyllda av kärlek, har sagt Gud älskar dig. Men det är när man känner Guds kärlek och får smaka och se ur en person. Jag brukar ge den här bilden till slutet. Att det är som när den unga flickan skriver ett kärleksbrev till den unga mannen och så stänger hon igen det och så liksom impregnerar hon det här kärleksbrevet med parfym, något väldoftande. Och så får den unga mannen det och så öppnar han brevet och han läser inte bara, han rör sig inte bara av det som står, utan beviset på det som står det är att det doftar att den här unga damen tycker om den unga mannen. Och jag tror det är det som vi är kallade att göra. Ta emot Guds kärlek och komma inte bara med orden, men komma med doften och kärlekens närvaro till människor. Cornelia, be för människor som sitter ute att de får göra samma upplevelse, att de ska kliva in i det som du lever i. Helige Ande, tack för att du är här och du är hos var och en som tittar just nu. Tack för att du är här för också förlösa barnarskap, att förlösa möten med dig Gud. Att förlösa möten med dig som deras pappa. Tack för att du också läker hjärtan just nu från kanske där de själva haft en pappa eller en far som inte har behandlat dem väl, som kan stå i vägen för att förstå dig Gud som deras far. Tack för att du läker det, tack för att du sätter fri från föräldralöshet och kommer att fylla det med barnarskapets ande. Tack för att det står i ditt ord, Helige Ande, att du vittnar tillsammans med vår ande om att vi är dina barn. Jag ber att du ska börja vittna i våra liv. Vittna om att vi är dina, vittna om att vi är dina barn. Så jag bara ber för var och en som lyssnar att du just nu skulle komma och upprätta hjärtan. Komma och tala om för dem hur älskade de är. Att de är dina favoriter, att de är dina söner och dina döttrar. Tack för att du reser krokiga ryggar upp. Tack för att du i den här stunden också läker kroppar. Tack för att du sätter fri ifrån tankar. Sen det är liksom tankekaos där det har känts som att man inte kan höra din röst. Utan det har bara varit så mycket saker runt omkring. Tack för att du stillar tankar just nu och kommer med fridens tankar över människor. Tack för att du sänker dig som är bara en sån härlig närvaro över var och en som lyssnar just nu. Att bara kom över och visa att du är där. Att du bär. Tack för att du reser upp människor i det här landet som vet om vad det är att vara dina barn. Tack för det. I Jesu namn.